Det är här och nu vi ska runda av säsongen 2015-2016. Hammarskolans viktiga pojkar 08! Hammarskolans viktiga pojkar 08. Också här är 35 stycken där alla finns på plats. Som också de är igång på lördagar i Lillekärnshallen. Det här innehåller träningen mycket gymnastik, motorik och handboll under lekfulla former. Och favoriten är utmana gladiatorerna, alltså ledarna i attackboll. Tjejerna och killarna, de var så spelsugna som man fick bjuda in Sävehof till en liten miniturnering. Och det blev en härlig succé med fulla läktare och kämpande. Sammanlagt hela 8 lag som bjöd på härlig underhållning. Och nu blir det medaljer från Julia. Som visar att man varit med och kämpat den här gångna säsongen. Han ser fram emot att spela lite fler matcher mot andra laget kommande säsong. Härligt! Tjejerna och grabbarna har fått sina priser. Ledare!